promenaden som alltså kostar 20 kronor extra. Så man betalar sekretariatet sedan. Då är det dags för Tessand, Myra och Santi. Efter det ska vi ha ett kategori B-ekipage i avdelning B-ekipage i kategori B. Och det är Beatrice Larsson och Hedvig som ska hålla sig beredd. Tessand, varsågod, rid. Mamma får tillbaka. Det är många, pappa. Nu kommer nummer 14. Va? Nu kommer nummer 14. Det var riktigt och utgången. Då ska vi ha Beatrice Larsson och Hedvig som enda ekipage i avdelning B. Välkommen, varsågod, rid. Och därefter så ska vi välja för kategori C.